Så då ska vi importera en STL-fil och göra den till X3G. Så då klickar vi på import här först. Och så får vi upp det. Och så måste vi hitta rätt. Och så är det... Vilken är det? Det där. Så då kommer den in här. Hur gör du när du roterar? När jag roterar håller jag inne vänsterknappen och så rör jag runt så. Så nu ligger den redan ganska bra. Men om vi vill visa hur man ändrar så går man in på Edit och Place Surface on Bed. Så klickar man på den. Och då kan man då välja vilken yta man vill ha ner mot marken. Så då testar vi med den ytan och då kommer den rotera. Men vi vill ha den ytan på marken, så då går vi tillbaka. Play surface on bed. Och så klickar vi på den. Sådär. Och nu ligger den inte helt i mitten. Och det kanske vi vill. Och då går vi också in på edit. Och då klickar vi på center and align arrange models. Så nu är den i mitten. Och vi kan även förstora och förminska modellen med hjälp av den här. Och då drar man uppåt och så drar man neråt beroende på... Ja. Du håller in vänstermusen och så drar du samtidigt. Exakt. Och jag kan även röra den med den här funktionen uppe i höger. Ja. Och då flyttar jag bara runt den så. Helt enkelt. Och sedan går jag in med inställningarna. Vad klickar du då någonstans? En gång till. Ja, just det. Då klickar jag på den knappen. Edit process settings. Klick. Och nu vill jag skriva ut i kolfiber. Och det är den redan inställd på. Men om jag skulle skriva ut i PLA exempelvis så hade jag fått klicka på PLA där. Men nu går vi tillbaka till kolfiber. Och de färdiga inställningarna är oftast ganska bra. Men de här är de viktiga. Och det är om man vill ha en raft och support. Och nu vill vi ha båda två. Men annars är det bara att klicka ur boxen om du inte vill ha något utav det. Support är framförallt kanske i hålen, så det kan vara bra support där, va? Mm. Och raften är ju bra just för att få lådorna att sitta lite bättre på plattan. Precis. Så det inte riskerar att den släpper när man skruvar ut den. Mm. Ska vi gå igenom temperatur också? Japp, yep, vad kan vi ändra för? Och vi kan ändra lite olika grejer också där, va? Ja, så här. Ja, lite så ofta man ändrar här. Jag vet inte. Nej. Ja. Men här infill så kan man välja vilket mönster man vill ha på insidan. Så om jag vill ha, ja typ, ja, det finns de här olika sorterna och beroende på vilken hållfasthet man vill ha så kan man använda olika. Och det kan man använda olika procent beroende på hur stor yta man vill att det ska fylla. Och supporten kan man öka och sänka tjockleken på, eller hur, ja, densiteten kan precis man säga. Ja, men runt 20 någonting brukar vara bra. Ja, man kan ändra temperatur både på kammaren och på extrudern. Och här lägger man då till set points och så väljer man vilket lager det ska börja skriva i den temperaturen och så add set point. Så du kan ändra så att den har högre temperatur eller lägre temperatur i början då, eller? Precis, eller i slutet. Eller vad är det för betydelse? Det är väl om du ska skriva ut någonting som är väldigt petigt eller spretigt på olika sätt så blir det inte lika mycket strängar mellan de olika delarna på printen. Ja. Ja, det är de typ. Och sen när man är färdig så klickar man på OK. Och klickar på Prepare to Print. Prepare to Print? Ja. Ja. Klick. Och sen nu kan man starta en simulering utav hur lång tid det kommer ta. Man kan öka hastigheten på det också. Och här uppe till vänster så står det hur lång tid det kommer ta att skriva ut. Oftast stämmer det hyfsat. Och sen här nere när man är nöjd och färdig med sin grej så klickar man på Save Toolpath to Disk. Där nere, ja. Exakt. Och sen sparar man då på, ja, det är SYX SD-kortet som vi alltid har i skrivaren. Ja, så det är bara att spara. Och då blir det en X3G-fil där, va? Precis. Och sen är det bra om man även sparar i en annan mapp bara för att, ja,
precis. Så man har koll på att man sparar det i rätt mapp där. Precis. Bra. Ja.